Christian Olsson, Örgryte IS. Stämmer. Huvudsakligen inriktad på tre steg. Men karriären började med även en annan sport. Mm. Vilken då? Höjdhopp. Det var faktiskt en tredje medeldistans. Men den kopplade jag vid 12-13 års ålder. Hur kom det sig att det blev just tre steg till slut? Jag hade en hoppcoach som var duktig på de flesta hoppgrenarna och förespråkade att man skulle pröva flera av dem. Och det enkla, det var man var bra på, var det som var roligt. Jag var bra i höjdhopp, jag var bra i tre steg, hade inte riktigt snabbheten för längdhopp. Så att det styrdes mig mot tre steg och höjdhopp. Hur började hela friidrottsintresset att ta från grunden? Började väl egentligen var i mellanstadiet, så på skolan. Jag körde där och popularitet och så är viktigt när man är i yngre åldrar. Så när var jag och en annan kille som är islänning som heter Auskep. Vi var duktigast i skolan, både på att vara snabba, hoppa långt och hoppa högt. Och ute på grusplanen så la man en höjdhoppsmatta med det där och så körde vi och så ställde sig hela skolan runt omkring och klappade när vi hoppade. På så sätt föddes det. Men det tillfället så var både jag och han i en fotbollsklubb ihop istället. Så att jag höll inte på med friidrott. Men Patrik Klyft som är Karolina Klyfts man, han bodde på samma gata som jag. Och höll på med friidrott, så han frågade om jag ville komma och pröva. På den vägen var det, jag var 10 år gammal. Och utvecklingen sen, hur tog det fart och eskalerade? Jag bara tyckte det var väldigt roligt. Jag kände mig mer hemma i individuell idrott än i lagsport. Så fick ett jättegott kompisgäng som vi tränade tillsammans. Man bara blev äldre och utvecklades. Och så. Jag var väl egentligen jätteduktig när jag var liten, 10-13. Så vann jag i stort sett allting. Men inga sådana här höja på ögonbrynen resultat, utan jag var bara bäst i min ålder. Sen fick jag lite problem med knä och så, för jag växte fort. Sen kom jag tillbaka vid 18 års ålder och började utvecklas igen. Och samband med det då, så att man blir bättre, så var det ju ännu roligare. Lade man ännu mer tid och så blir man ännu bättre. Så det kändes som det var enkel matematik. Mer tid jag lägger ner, desto bättre blir jag. Och för min del så blev jag ju hela vägen till att bli bäst. Så att, det var ju fantastiskt kul bara. Det var ju min familj, mina vänner. Jag lärde mig disciplin, lojalitet och fick vara med i någonting som var större än livet, kändes det som. På något sätt. Man fick vara delaktig i det. Och det var ju liksom det som gjorde det så speciellt, att det kändes som att jag kunde staka ut i livet framför mig och jag trivdes väldigt bra med det. Och efter det så fortsatte då en ganska framgångsrik karriär, får man säga, med ett antal medaljer och deltagande på stora mästerskap. Vilken är din största friidrottsliga framgång enligt dig själv, skulle du säga? Vilket ögonblick? Klar OS-guld 2004, det toppas ju absolut. Men samtidigt så tror jag att man glömmer aldrig sin första internationella medalj. Så att från 2000-2001 så var jag kanske en lovande kandidat att bli bra, men sen 2001 så exploderade det och så vann jag, och jag säger vann för att det kändes så, jag vann silver i VM i Edmonton 2001 och kom efter Jonathan Edwards, och helt plötsligt så var jag en spelare som kunde utmana Edwards, kanske inte det året men året därefter. Och det gör också att den medaljen, även om den är silver, rankas väldigt högt för mig. Vilka egenskaper hade du som tog dig så långt som just du gjorde? Jag vet inte. Jag tror att jag, desto större arena, desto mer trivdes jag. Jag tror att det var en väldigt bra egenskap. Jag blev liksom, visst, OS i Sydney 2000, där var det lite som en badboll, puff, så gick i luften nu, men jag kom in på arenan och jag hade inte så mycket kvar att ge, men det var så stort och så mycket nya intryck att det var svårt för mig att prestera. Men sen så var det desto mer publik, större arenor. Kanske inte så mycket press som jag hade på mig i OS i Aten, men de andra tävlingarna, jag trivdes i det, jag frodades i den. Jag tror att det är, man kan kalla det mental styrka eller så, men jag tror att vissa gillar någonting, andra inte. Och vissa trivs när de tränar i mindre arenor och de kanske är den största stjärnan på Åbyvallen när de tränar och då presterar bra. Jag ville vara bäst på den största arenan och jag tror att det var en av mina framgångs... egenskaper som jag hade. För jag tror väldigt mycket på att det är fysiskt 50% och mentalt 50%. Det spelar ingen roll hur bra det är fysiskt om du havererar mentalt när du går. Vilka runt om dig, tränare, ledare, vänner, familj etc.
hade störst del i din utveckling och vad tillförde dessa? Ja, min utveckling såklart som idrottare så var Jannik Trigaro väldigt viktig för mig. Vi startade ett samarbete med den abrupta bortgången av William Osian 1999. Och vi började väl egentligen som atleter som tränade tillsammans för att stötta varandra. Och han började axla rollen mer och mer, för att redan innan det hände så hade han haft problem med ett baklås som gjorde att hans höjdhopp liksom stagnerat och han utvecklade inte så mycket. Hade väl svårt mentalt att ta sig igenom det problemet han hade fått, för han fick en riktig rejäl bristning i ett upphopp, och det är det värsta som kan hända, att man just får det ett hopp. Samtidigt som jag började utvecklas mer och mer och få mycket uppmärksamhet och tog mig till mästerskap, så kände han väl också att han hade en dröm om att vara tränare som han haft ganska länge vid sidan om sin aktiva karriär. Och fick möjligheten att träna någon som gick direkt till och kanske inte var bäst, men vara med på landslagsgrejer och så. Och det tror jag liksom att han uppskattade också, fick den möjligheten. Hur var det sen att sluta med friidrotten, som inte var så länge sen? Övergången från elitaktiv till inte vara aktiv längre? Jag pratade med flera stycken och så, och vissa känner att det varit lätt och så, för mig så var det tufft. Jag hade ingen annan dröm vid sidan om friidrotten. Jag liksom kände att det här är min dröm i livet, det här är vad jag vill göra. Och, visst, jag föddes inte med drömmen, men den utvecklades när jag var yngre. Men jag fick hjälp nu på vägen. Jag har jobbat ett år med ett företag som heter IMG och fortfarande så jag är inne i ett hörn i friidrotten, för att anledningen att jag hoppar på det jobbet var ju att de håller på med att sälja reklamrättigheter till DN-galan som är Sveriges största och Excel bygggalan som är Sveriges största inomhus, tror jag, till och med världens största inomhusgalan. Så att det var svårt att hitta en passion i det man skulle göra efter. Vakna på morgonen som idrottare så var det liksom, man kände sig lite seg, man hade lite ont och man kände efter kroppen, men sen så var man på det, så var det dags. Det var en passion man levde med, nu ska jag pressa mig idag, nu kommer jag ner till träningen och vi ska köra, om det var styrka eller vi skulle köra maxsprint eller kanske bara något bålpass och så hade man sitt gäng och vi var där för att pusha varandra och det var någonting jag älskade att göra. Den andra delen i livet nu då, det var svårt att vakna på morgonen och känna liksom, wow, idag ska jag sälja liksom den här biten reklam till det här företaget. Liksom. Det var svårt att hitta den laserstrålen på målet som man alltid hade som idrottare. Jag har väl mer kommit in i rollen lite mer och även se det positiva med att jobba med jobbarkompisar och spännande att träffa företag, nya människor och sånt. Och det är ett utmanande jobb. Det är liksom inte monotont på något sätt. Så jag tror det är det som jag lever och brinner för nu, att ta nya utmaningar. Hur mycket koppling har du till friidrotten idag? Exempelvis vet jag att du var med på inomhus-EM, i alla fall inledningsvis. Alltså jag har väl ganska mycket kopplingar fortfarande. Aktivt jobb har jag väl inte gjort så mycket än så länge, men Abbe som är svensk idrottsordförande, om jag inte vill hans position, generalsekreterare kanske. Han är stor i Svenska Friidrottsförbundet i alla fall och styr och ställer där väldigt mycket och så. Jag tycker att han är rätt man på rätt position i alla fall, även om jag har svårt att specificera vilken position det var. Och vi har mycket kontakt och haft lite samarbete och så. Och jag är alltid öppen för att om det är någon erfarenhet eller kunskap som jag har som kan gynna svensk friidrott för framtiden, så är jag absolut villig, om tiden finns där, att dela med mig. Tränar du någonting idag? Jag tränar lite grann på egen hand och så, springer lite ute och gymmar en del. Jag har inte gymmat så mycket de senaste månaderna, men samma sak där, svårt utan målsättning. Det går inte bara att få fänga som målsättning. Just idag så har det varit jullunch här i Friidrottens hus där intervjun görs, och du har blivit hyllad en del. I samband med att en stor idolbild har avtäckt som ska upp på Wall of Fame här. Tillsammans med några andra stora som Patrik Sjöberg, Erik Lemming och två till. Hur kändes det? Det är jättestort för mig. Det är någonting som man kanske inte drömde om när man var 10 år gammal. Men man såg ju Patrik Sjöberg när man kom in och var 10 år. Erik Lemming och Dan Värn och Gunder Hägg där. Det var kanske inte samma sak, men... Det är liksom någonting som man drömt om men kanske aldrig trodde skulle hända. Jag visste inte om mitt inomhus världsrekord som de har haft som kriterier skulle räknas eftersom det var tangerat och inte en nytt världsrekord. För det är väl det som har varit kriterier för att komma upp på väggen, att ha ett världsrekord.
Sen gjorde jag väl mycket annat som kanske inte alla de andra gjorde där. Sjöberg hade väl inget OS-guld, men han hade VM-guld och tre världsrekord, två minus jag tyckte alltså. Så det betydde väldigt mycket när Johan Wettergren ringde och sa att jag skulle få komma upp på väggen och Hall of Fame i Fröttens hus, för det här är mitt hem, det här är där jag har lagt ner min tid. Och det är väl ett uttryck som säger att man aldrig blir profet i sin egen stad, men just nu så känns det som att man fick bli det. Hur ser du på dagens Friidrotts-Sverige om vi då rör oss utanför Göteborg? Spetsmässigt så är vi lite svaga, vi är lite trubbiga längst upp än så länge. Vi är lite dåliga på de absolut största mästerskapen som VM och OS och tar medaljer. Vi har absolut kandidater som Michel Tourneus. Okej, Abeba Arigave, det får vi absolut inte glömma. Hon trillar lite mellan stolarna, vilket är kanske lite konstigt med tanke på att hon är bäst i världen 1500 meter. Men vi har många juniorer som är unga och lovande och kanske behöver... Kanske inte räcker till OS i Rio redan, utan kanske året, nästa OS där på då, 2020. Irene Eklund på sprint, Sofia Flink i spjut. Sofia Flink kan slå igenom när som helst, absolut. Angelica Bengtsson. Så det finns många, och vi har varit väldigt framgångsrika på de senaste juniormästerskapen. Tagit mycket medaljer och så. Det är alltid ett gott tecken för framtiden. Men ett land som Sverige, vi är 9 miljoner invånare, så kan inte ha för höga förväntningar på prestationer på de absolut stora mästerskap när vi möter länder som Kina. Det är 1 miljard människor, det säger sig själv. De kan välja och braka, även om kanske inte alla av de här 1 miljard samma förutsättningar att träna friidrott som svenska. Vad tycker du kan föra just din gren framåt ytterligare nivåer? Svårt att säga, det är så mycket vad för material som tränarna har att jobba med också. Man måste ha tur och hitta en riktigt bra talang. Jag tror att hittar man den absolut supertalangen så krävs visst en del kunskap, men den här talangen kommer på ett eller annat sätt att ta sig hela vägen fram. Så tror jag säkert att tränaren utvecklas med talangen. Kunskapen finns det. Jannik är en jätteduktig tränare och vi har flera andra tränare i landet som har kunskapen att ta. Men man måste ha en bra utgångspunkt också. Så att tresteget ligger väl på en nivå där vi har atleter som kan ta sig till mästerskapen just nu, men inte så mycket mer. Jag tror man runt 16-16:30 ungefär nivån som tresteget är på i Sverige. Har sett lite ljusare ut för damerna. Men inte heller där något som har kittlat ordentligt. Avslutningsvis, vilka råd skulle du ge till dagens idrottare som de kan ta med sig? Våga tro på sig själv. Det är ingen skillnad på mig eller på dem. Den här skillnaden är att jag hoppade lite längre än vad vissa, eller inte längre än vad de gjorde. Jag trodde på mig själv och när jag väl fick chansen att träffa de som var bäst i världen så insåg jag också att de är människor, de har bara tränat väldigt hårt och jobbat intensivt, så att det är absolut ingenting som är omöjligt, och nöjer inte med att bli bäst i Sverige. Det finns så mycket mer att ta där ute. Tack så mycket för den här intervjun. Tack så mycket.